Jag vill äta pannkakor. Okej, visst. Men inte nu. Jag jobbar. Mamma jobbar. Jag är upptagen. Jag har inte tid. Mamma, jag vill äta pannkakor. Okej. Men inte nu. Jag jobbar. Jag har inte tid. Jag är upptagen. Mamma, vi vill äta pannkakor. Sluta jobba. Jag är klar nu. Kom, så går vi och steker lite pannkakor. Ja. Vi behöver ägg, mjölk och mjöl. Ägg är slut! Ägg är slut. Mjölk är också slut. Mjölk är också slut. Nu måste jag gå till affären. Jag ska gå till affären och köpa ägg och mjölk. Ägg och mjöl. Ja, jag behöver köpa ägg och mjölk. Ja. Nu ska jag gå och handla. Jag ska gå till affären och köpa mjölk och ägg. Var ligger ägg? Åh, här är ägg. Var ligger mjölk? Jaha, här. Mjölk. 1 liter. 9,30. Nu ska jag betala. Det står skanna vara. Skanna första varan. Vi tar mjölken och skannar. Vänligen placera varan på packhyllan. Här. Det står mellanmjölk 1 liter. 9 kronor 30 öre. 9,30. Vi skannar nästa vara. Ägg. Vänligen placera varan på packhyllan. Ägg 43,50. Nu ska vi betala. Till betalning. Kortbetalning. Här är kortläsaren. Ange PIN-kod. Tryck OK. Vänta på belopp. Godkänn belopp. Okej. Där kommer kvitto. Och jag tar mitt kort. Tack för att du använde snabbkassan. Glöm inte ditt kvitto. Och här är kvittot. Kvittot behöver jag för att skanna streckkoden. Den här. Här står det skanna ditt kvitto för att öppna grinden. Tack. Skanna kvittot. Här ska jag skanna. Och öppnas grinden. Tack för besöket. Välkommen åter. Jag har fått ett kvitto. Ett kvitto. Kvittot kan du hitta under videon. Så titta ner, där ligger kvitto.
Det står att det heter Willys. Affären heter Willys. Willys. Här faktiskt kan vi se öppettider. Öppettider. Det står Vard 8-21. Lördag 8-21. Söndag 8-21. Vard. Vad betyder vard? Vard, det är vardagar. Vardagar. Måndag till fredag. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Kvittot. Vi tittar på kvittot. Det står att affären ligger i Märsta. Det finns också telefonnummer. Det står vilka varor jag har köpt. Mjölk. 1 liter. 9,30 kostar det. Ägg. 43,50. Totalt 2 varor. Mjölk och ägg. 2 varor. Jag har betalat 52,80 kronor. Jag betalade med kort. Man kan också se datum 2020 11 14. Den 14 november 2020. Man kan också se tiden. Tid 11:02. Spara kvittot. Öppettider finns på kvittot också. Välkommen åter. Så står det skanna streckkoden för att öppna grinden. Det gjorde jag. Jag skannade streckkoden. Nu ska vi åka och steka pannkakor. Jag steker pannkakor. En pannkaka. En pannkaka. Många pannkakor. Det här är en stekpanna. En stekpanna. Stekspade. Stekspade. Jag steker pannkakor. Kom alla barn! Pannkakorna är färdiga! Kom! Kom, varsågod och sitt! Mamma äter bila kosna. Mamma, det var Är det gott? Ja, det var jättegott. Jättegott. Tycker ni om pannkakor? Ja. Är de goda? Ja. Mycket goda. Vad har du på din pannkaka? Ni vet. Du har sylt. Ja. Där. Ja, du har mycket sylt på din pannkaka. Nam, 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 nam. Tack för att du har tittat på den här videon. Vi ses i nästa video. Hej då! Hej då, hej då!